damer och herrar, responsen från publiken idag. Det är ju bara fantastisk. Jag är så glad för att det är här och du, som jag sa på introduktionsvideon min, publiken I Grönland. Det är helt fantastisk. Hade du någon speciell I salen idag som väntar på dig? Jag hade en flock med vänner så helt klart det var deilig att de jag visste att de var där. Ingen familj eller kjæreste? Jo, familjen var här. Så de satt bak I där och följde med, hoppas jag. Vem tror du har stemt på deg I dag? Tror du det en overvekt av jenter, kanskje? Vet ikke. Hvem vet? Hvordan du forberedt deg til I dag? Vet du hva? Mye soving. Og slapping, avslapping, selvfølgelig. Og så må man jo spise litt. Og ellers bare egentlig konsentrering mot opptreden. Har du något speciellt du gör för att gå på scenen? Nej, egentligen inte. Det är liksom en lite sån må riste lite av sig rätt för en går upp. Men jag har inte något speciellt sån Ingenting. Du bara går där och är dig själv. Ja,